Stockholmsmässan. Kort tåg. God eftermiddag, välkommen ombord. Thank you.
Tåget går till Nynäshamn. Stannar ej i Trångsund, Skogås, Jordbro och vänligen ta plats. Dörrarna stängs. För att öppna, tryck på dörrknappen när den lyser grönt.
För att öppna, tryck på dörrknappen när den lyser grön. Vänligen observera att tågen stannar i. Thank you.